Tusen tack. Hejsan allesammans. Jag heter alltså Christer Lindberg, för de av er som inte känner mig sedan tidigare. Jag är professor i socialantropologi vid Lunds universitet. Jag har också en gammal fascination vid Nordamerikas indianer. Har gjort väldigt många resor till olika platser i USA. Det här som jag ska visa i bilder, som också finns på utställningen här runt omkring. Det finns ju i korridoren här. Men glöm inte att titta på de som hänger på väggen här också, för det är kanske många som inte har haft tillfälle att se dem. Det är bilder som är tagna från min allra senaste resa som jag gjorde på bara några veckor sen tillsammans med ett gäng goda vänner. Och titeln på den här presentationen och utställningen, High Plains Drifter, kanske förundrar en del eller låter obegripligt. Det är en hyllning till en film av och med Clint Eastwood. Och platsen High Plains, det är alltså den norra delen av prärieområdet. Det enorma gräslandet i centrala USA sträcker ju sig från Texas i söder ända upp till Saskatchewan, Alberta uppe i Kanada. Och den nedre delen av prärieområdet kännetecknas då ganska högt gräs, medan den övre delen eller den norra präriedelen är kortare gräs. Och det är i det området som vi kommer att röra oss här. Stater som North och South Dakota, Wyoming, Nebraska och lite mer. Jag valde också titeln för, och därför låter jag den här bilden ligga på lite grann. Därför i den filmen av Clint Eastwood, High Plains Drifter, det är alltså någon som drar omkring på prärien eller rör sig på prärien, så att säga, huvudfiguren då. Men det finns en annan anledning till att han också använder just drifter i det här sammanhanget. Därför drifter är något flyktigt, osäkert och så vidare. Och hela filmen går ut på att man får aldrig riktigt veta om huvudpersonen verkligen är en levande människa. Eller en vålnad, döden om ni så vill, som rider in i en stad. Och den filmen startar med en scen där kameramannen har filmat, Bruce Surtees heter kameramannen, han har filmat i oerhört låg höjd det här fenomenet när värmen gör att det ser ut som att luften vibrerar. Det nästan står så här. Och Anders här på Skandinavien hade ju vänligheten att lova mig den här utställningen redan innan jag åkte till USA, och då föddes idén att då jag måste ta en sådan bild. Den här bilden tycker jag är bra. Samtidigt så är den en symbol för det totala misslyckandet. Närmare så här kom jag inte drömbilden som jag ville ta. Jag lyckades aldrig fånga det där fenomenet där så att säga värmen gör att det ser ut som det vibrerar. Så jag passar på att tacka alla mina reskamrater, i synnerhet Hasse som hade det enorma jobbet att planera vår resa. För övrigt så var vi ute i drygt 3 veckor kan man väl säga, om jag minns rätt. Men samtidigt så är det naturligtvis en indikation till Hasse att han måste sätta upp en ny resa så jag kan fixa den där bilden som jag jagar. Ni får nöja er med denna så länge. Det finns en annan klassisk filmkommentar som fälldes av Richard Burton i Örnnästet, där han konstaterar "A hole is a hole is a hole." Det här är också ett hål, och här tar hela vår resa början. Men det är inte vilket jäkla hål som helst, därför det här hålet har en väldigt stor betydelse i mytologin hos bland annat Sioux-indianerna. Det sägs vara då platsen där allt liv har kommit ut från jordens innannäten. Och det vet vi naturligtvis som forskare att det inte är så. Vi vet också att de mäktiga Sioux-indianerna som betraktar de här platserna som nu reste i som sitt hemland sedan urminnes tider, att det har inte varit deras hemland sedan urminnes tider. Hela historien om det här området och Sioux-indianerna och krigen med de vita och så vidare som vi lite kommer att beröra,
är egentligen en sorts dominoeffekt när engelsmän och fransmän försökte kolonialisera östra Amerika och de norra delarna. Det gjorde att vissa indiangrupper där fick tillgång till skjutvapen. Och de som fick detta genom handeln, bland annat med fransmännen, de kunde tränga undan andra grupper. Så vi vet att Sioux-indianerna kommer någonstans i områdena kring Mililac, ganska långt norrut och ganska långt österut. Och den här folkförflyttningen, att de drivs ut mot prärieregionen, den sker kanske någon gång på 15- eller 1600-talet. Men så att säga, det spelar ju inte någon roll i folks egna uppfattningar och bindningar till de platser som vi kommer att besöka här framöver. Det här kommer att handla mycket då om Sioux-indianerna, deras allierade Cheyenne-indianerna, men också om deras fiender då, mäktiga Crow-indianerna i väster och Pawnee-indianerna i söder. Och så naturligtvis så blir det ju glimtar, blott små nedslag i den här historien som vi kallar Vilda Västern. Jag kommer att beröra både verkligheten om Vilda Västern och myten om Vilda Västern. Hästar som ni ser här, vildhästar har ju återigen börjat sprida sig väldigt mycket i Amerika. Om det här verkligen är vilda hästar eller bara några som är utsläppta skulle låta vara osats, för den här bilden togs vid Fort Berthold som är då ett indianreservat, så det är möjligt att det är någon ägare som har bara släppt dem. Vilket fall som helst, hästarna blev ju oerhört viktiga i hela den kulturyttring som vi kallar präriekulturen. Och det som har ridit in i filmen och i våra tv-apparater nästan blivit symbolen för riktiga indianer på något sätt. Då ska man ju vara medveten om att det här är något som egentligen sker oerhört sent. Det är i mitten på 1700-talet, 1750 däromkring, som att olika indianfolk får tillgång till hästar. Och de får tillgång till skjutvapen och det gör att de kan börja föra ett nomadiserande liv och följa bufflens vandringar på prärien. Jag och mina kollegor nu som vistades ute på prärien under lite grann olika, vi hade väl fint väder måste man säga generellt, men man upplevde ändå eller kände hur pass svårt det måste ha varit att leva ute på de här platserna. Det är ju någonting som man egentligen aldrig förstår om man läser indianböckerna eller något sånt där. Det är ju en annan sak att vara på plats. Alltså det är ju ett oerhört kargt landskap på många sätt. Vindarna kommer där. När det är varmt på sommaren så är det ju oerhört varmt. Och när vintern kommer så blir det ju oerhört kallt. Och dessutom så har man ju då stormar och sådana fenomen som gör det väldigt, väldigt besvärligt. Som sagt var, att de här indianerna då kom vandrande från andra platser, det är ju någonting som sen försvinner i det mytologiska. De satte upp och reste sina tältstäder i det här området. På bilden så ser vi, den lilla bilden så ser vi en svetthydda också, en viktig ingrediens då i de indianska ritualerna, både som en ceremoni i sig själv, men också för att rena kroppen inför stora ritualer som till exempel en soldansen och andra betydande ritualer som vi såg, eller som man praktiserade. Under lång tid så var ju det här området nästan okänt för de vita. 1804 så köpte man det så kallade Louisiana-territoriet från Napoleon som behövde pengar för att kriga hemma i Europa. Och detta Louisiana-territoriet kanske lätt förknippas med det som nu är delstaten Louisiana. Men på den tiden var det något helt annat. Det är i princip hela det inre av Nordamerika som mer eller mindre var okänt på den tiden. Och man får också en första sån här expedition då som ska utforska landet och det som man har köpt är den så kallade Lewis and Clark
expeditionen som färdas över, når Rocky Mountains eller Klippiga bergen i väster, tar sig över bergen och sen så når Stilla havskusten så småningom. Där kan man säga då att vilda västern, om vi nu ska använda det uttrycket, öppnades på något sätt för vit bosättning. De som ofta gick i förfronten för allt det här var ju då pälsjägare. Och det här är en bild från filmen Revenant som nyligen har gått på biograferna, alltså historien om pälsjägaren Hugh Glass som råkade i slagsmål med en grizzlybjörn, och då kan vi ju ana hur det går när man kampas med en sån. Men han lyckades överleva på ett eller annat sätt. Hasse hade bestämt avtal med Leonardo DiCaprio att han skulle bara vänta på oss när vi kom till den här platsen, men han var tvungen att stanna hemma för att vabba, så han kom aldrig. Verklighetens plats ser lite annorlunda ut än det gör i filmen. Det är ju så att en fictionfilm är ju en fictionfilm, och där tar man ju sig friheter med miljöer och så vidare. Men det var också spännande att komma till här platsen där det verkligen hade ägt rum. Och det var ju då en så kallad då, rendezvous där. Rendezvous var ju pälsjägarnas årliga möten. De var ju ute hela året och jagade pälsdjur. Men så en gång så samlades man på vissa platser, man kunde sälja sina pälsar, och naturligtvis man drack massvis med sprit och åt och förlustade sig på alla möjliga sätt och vis. Och det här är ju lite speciellt för Amerika, att man då gör sån här olika rekonstruktioner, living history och allt vad det är för någonting kring såna här saker. Det här är ju inte direkt någonting som är organiserat, ett sånt här rendezvous som det är nu som vi besökte. Här ser ni ytterligare området, och ni ser här lite platser som vi då kommer närmare till här. Det finns ju då människor som har det här som en sorts hobby. Att de klär ut sig som gamla trappers. De samlas ett par dagar och lever då trapper-pälsjägar. Liv så att säga. Och det är både män och kvinnor. Man skjuter lite grann med gamla bössor. Många av dem specialiserar sig på att göra olika typer av fint hantverk. De här pälsjägarna på den tiden, de var ju vita män, i synnerhet de tidiga, var ofta av fransk börd, men det var unga killar i 20-årsåldern som gavs ut i vildmarken. Och de gifte in sig i indianbyarna, och de hämtade väldigt mycket, vill säga, idéer och inspiration och så vidare. Så deras klädedräkter och sådana saker blev ju till stor del påverkade av den indianska miljö som de levde i. Så den här traditionen hölls då levande, och kvinnan som ni ser där på bilden var ju en sån här fantastisk. Hon vigde hela sitt liv åt att göra olika små hantverk som hon då sålde vid sådana här sammankomster på andra ställen. Oerhört skicklig, oerhört duktig var hon. Här ser vi lite grann av de saker som hon tillverkade. Vi ser ett annat sånt här tält som då så att säga det såldes varor i och så vidare. Det är ju en del roliga scener som man kunde, tyvärr så fick jag inte den bilden. Allt går så snabbt när man är ute, men man ser de som var liksom klädda i de här då gamla 1700-1800-talskläderna med liksom en bössa i ena hand och mobiltelefonen i den andra. Därför man måste ju fortfarande vara uppkopplad, även om man nu ska liksom leva 4 dagar i vildmarken. Så när Lewis Clark då hade gjort den här resan över, så låg ju liksom hela det här som man tyckte då orörda landskapet där. Liksom bara för civiliserade människor att komma och ta. Det var ju bara bildar som bodde i det här området. Man fick ytterligare rapporter och viktiga dokument från då olika personer som gjorde resor i det här området på det tidiga 1800-talet. En av de mest kända är den konstnären George Catlin som på 1830-talet färdades runt bland en mängd indianbyar uppe i de här områdena. Han påstod själv att han hade besökt alla Amerikas indianer, men det hade han naturligtvis inte gjort, men det blev en bra story.
när man säger så. Men han är ju intressant på det sättet att han var för sin tid en väldigt ovanlig person, vad vi skulle idag kalla en civilisationskritiker. Rent av en primitivist. Han nöjde sig inte med bara att säga att indianerna är människor precis som vi är, utan han försökte säga att indianerna är bättre människor än vad vi är. Det fanns naturligtvis en hel del romantik i det där, men han kunde säga sådana saker som att indianerna har inga fängelser. Varför har de inga fängelser? Ja, har man inga banditer och bovar, varför ska man ha någon fängelser då? Han kunde peka på att vissa stammar var väldigt fattiga, hade egentligen inte så mycket kämpade för dagen för att överleva. Men det lilla som man hade, det delade man mellan varandra. Och så kunde man titta på vårt eget samhälle där vissa är rika till tusen och andra svälter ihjäl på gatorna. En annan konstnär som färdades tillsammans med en prins, prinsen hette Maximilian, färdades också i samma område, och med prins Maximilian så följde också en annan konstnär som hette Carl Bodmer. Och Bodmer och Catlins målningar från den tiden är ju oerhört viktiga dokument i våra dagar. Det är också intressant att jämföra de två åt. Catlin är den som målar oerhört mycket, otroliga mängder med bilder. Han var väl inte den bättre konstnären av dem, om man säger det lite milt. En del av hans bilder är väl bra, en del andra hade han lite problem med proportioner och sånt där på. Men som historiska dokument är de ju jätteviktiga. Bodmer kunde ägna mycket, mycket tid. Han gjorde ju bara skisser i fält, och sen så tillbaka i Europa så fullbordade han de här skisserna och gjorde fantastiska målningar. Ni kan ju googla på nätet. Bodmer är ganska lätt att komma ihåg. Det stavas precis som hörs, B-O-D-M-E-R. Det här är en plats som vi besökte, som åtminstone fascinerade mig oerhört. Både Catlin och Bodmer mötte de så kallade tre affiliated tribes, alltså de tre stammarna som höll ihop Mandan, Hidatsa och Arika. Framförallt Mandan-indianerna så besökte då Bodmer och Catlin. De var viktiga under den här perioden, för de var bofasta. Ursäkta. Och de fungerade som en sorts handelslänkar mellan de vita och andra indianstammar. Så de byggde upp en enorm, skulle vi kunna säga, förmögenhet som handelsmän i det här området. Dessvärre så kontakten med de vita, som var då påtaglig och ständig, ledde ju också till att de drabbades hårt av epidemier, i det här fallet smittkoppsepidemier. Först en gång och sen en andra gång. Och Mandan-indianerna förvandlades från ett stort, ståtligt, rikt folk till bara en folkspillra genom den sista av de här epidemierna. Vi besökte då platser där deras byar hade legat, och jag kommer ta en visa andra bilder, för här ser ni så att säga platsen det här taget. Vi är taget in i en ceremonihydda. Det är en rekonstruktion då från de här gamla jordbyarna, och den var gigantisk och imponerande, men den lär ändå ha varit ungefär bara hälften så stor som den verkliga var en gång i tiden. Och takhöjden och det här hålet där då ljuset strimmade in, så att säga, det var mäktigt. Alltså det är som att sitta i en kyrka på något sätt när man steg in där. Och just det där är känt också från en film, A Man Called Horse, eller Horse som den bara översattes på svenska. Den filmen försökte då skildra en engelsman som blev tillfångatagen av indianer uppe i det här området. Det tolkades snabbt som att indianerna då skulle vara Sioux-indianer. Men den scenen där Richard Harris, som spelar huvudrollen, hängs upp med krokar i bröstet här, det var en scen som utspelades i en sån här hydda.
Och det var en besläktad ritual till soldansen. Denna ritual hette Ukipa hos mandan-indianerna. Att se de här rekonstruktionerna av de gamla byarna kändes åtminstone för mig som en av de riktigt stora höjdpunkterna på vår resa. Man blir lätt nostalgisk, och blir man lätt nostalgisk så kan man bara piffa på det genom att börja fotografera i lite sepia, vilket jag tycker ofta är väldigt kul. Det ska sägas med en gång att alla, nästan alla, det finns nu ett eller två undantag, men alla, nästan alla bilder som är svartvitt här, de är tagna i svartvitt i kameran. De som är sepia i kameran. Som sagt var, det här var ju verkligen ståtligt att få uppleva, så att säga. Kanske mer spännande än egentligen de indiankrig som jag så småningom ska prata om. Den här statyn, fyra björnar på det här reservatet då, Fort Berthold, det då anknyter till den hövding som både Catlin och Bodmer mötte när de besökte där. Han var stammens stora ledare. Och han var också en av dem som dukade under i samband med den här epidemin. De här stammarna idag, detta reservatet, alltså väldigt många reservat är ju nästan plågsamt att besöka för fattigdom och problem och så vidare. Men man ska inte heller överdriva, utan det varierar mellan olika reservat. Och även om vi var där kort så tror jag nog vi var eniga om, eller vi fick intrycket att här hade ändå lite, här var det lite bättre, så att säga. De klarade sig nu hyfsat bra och kan blicka framåt här. En annan film som har satt lite avtryck i vårt tänkande är naturligtvis Dansar med vargar. Kevin Costners stora succé. Och efter, med hjälp av rekvisita och sånt, men också med speciella skulpturer, så har då Costner byggt en sorts, ska vi säga, en heritage place, alltså ett sorts minnescentrum för bufflens storhet, bisonoxens storhet, där så att säga det här ståtliga djuret som var nära utrotning en gång i tiden men som nu har hämtat sig igen, där han då hyllar detta. Och det var ju fantastiskt att uppleva, men vi ville naturligtvis också se riktiga bufflar. Och dessutom så ville jag ta en pangbild. Och pang, sa det något så in i helveten. Tyvärr så hade jag inte kameran på rätt ställe i det ögonblicket. Alltså det var två sådana här kolosser som alltså då stångade samman med varandra. Och bara grusmolnet av det här, det var alltså enormt. Man kunde inte se någonting, det bara puff, sa det. Så jag tänker liksom, undrar hur de har känt som satt i den där bilen, liksom 2 meter framför det här. Och här ser vi hur de är i clinch med varandra då. Det är ju alltid typiskt, när sånt händer så har man kameran riktad åt något annat håll. För vi hade ju då bufflar som gick bredvid bilen, ja, ett par centimeter liksom utanför fönsterrutan. Så inte tittade jag tvärs över vägen, utan det var ju först när smällen hördes som jag lyckades liksom få dit kameran. Men då hade det här ögonblicket försvunnit. Men det blir ju en del andra fina bilder av bufflen. Det är ju verkligen ståtliga djur. Och som sagt, de kom ju att bli hela den ekonomiska basen för prärieindianerna, när man använde hudarna till kläder och tältdukar och så vidare. Magsäcken kunde användas liksom som olika typer av vattensäckar och sådana saker. Senorna använde man för att sy med klövarna, kunde man koka lim på, spillningen kunde man göra upp eld med och så vidare och så vidare. Så den var ju helt central för deras livsföring. Efter de här konstnärerna, efter Lewis and Clark och så vidare och så vidare, så börjar ju också den stora vandringen västerut. De här prärieskonarna som ger sig iväg till det förlovade landet i Oregon, och senare när man upptäcker guld i Kalifornien,
så vill ju folk också ta sig dit. Det här är ju fattiga vita människor som drömmer om en bättre tillvaro, som får höra talas om att ja, paradiset finns där borta någonstans. Det är bara att börja odla din egen mark och så vidare och så vidare. I filmens värld så är det ju ofta det här om att indiankrigen drar igång och indianerna attackerar de här stackars då, resenärerna. Och visst, det hände, ska väl inte stickas under stol med. Men man ska ha klart för sig att de flesta som dog på den här Oregon-leden och de andra vägarna, de dog av sjukdomar, till exempel svält. Hasse, när vi var ute i fält, sa hela tiden, se upp för skallerormar. Här kan vara skallerormar. Det är en ständig fara som lurar överallt. Så det var detta egentligen som människor dog av snarare än de incidenter som hände med indianerna. Man vandrade genom ett sånt här landskap som är ju oerhört fascinerande. Men det kan ju också bli väldigt, väldigt monotont. Ibland där så att säga det bara är gräs, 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 gräs och åter gräs. De vita gjorde då olika avtal med indianerna. Och det finns ju en annan filmreplik som är ganska berömd, nämligen den här "Don't piss on my back and tell me it's raining." Och det kan man ju säga att de vita gjorde med indianerna många, många gånger så att säga. Att de här avtalen, det var nästan alltid de vita som bröt dem. Fort Laramie, som också är här som vi besökte då, rekonstruktion av, var ju en plats där det gjordes två viktiga sådana här avtal. Först ett 1851 och sen ett efter det så kallade Red Clouds krig 1868. Här kunde vi se hur de gamla rekonstruktioner då, hur soldaterna hade levt på de här forten. Återigen så slogs vi av tanken att liksom var där år ut och år in bland några byggnader då, liksom utslängda på en gräsplätt när det är kallt och varmt om vartannat och stormar, vinar och så vidare. Här ser vi rester av de gamla riktiga byggnaderna som finns kvar här. Sen gav vi oss upp i Black Hills och en av de platser uppe i Bighorn Mountain som vi skulle igenom var den här oerhört trånga passagen där vår resa då fortsatte rakt in i turistlandet kan man säga. Här ligger ju bland annat Mount Rushmore, här ligger Sturgis, den lilla staden Sturgis. Mount Rushmore är ju känd så att säga för det här med presidenthuvudena som är uthuggna i klippan. Sturgis är ju en sån här samlingspunkt, precis som pälsjägarna hade sitt rendezvous. Så alla som kör Harley Davidson i USA, de ska till Sturgis en gång om året. Och det svåra när man är en sån här plats, alltså de här presidenthuvudena, hur fanken tar man en bild som inte är tagen tusentals gånger innan, och för alla som gillar hårdrock så är bland annat känd genom Deep Purple-plattan också. Jo. Men det finns liksom hur mycket som helst, det är svårt att göra någonting. Det här är då mina försök att göra något lite annorlunda, en annorlunda vinkel. Och här ser vi så att säga den ståtliga platsen i sin helhet. Till bikersna så var det liksom då Sturgis som var det spännande, romantiken kring motorcykeln och vägen. Hela Amerika har ju den här idén om att friheten ligger längs vägen. Det är inte slutdestinationen utan det är färdande som på något sätt som är det väsentliga. Här uppe ligger också staden Deadwood och den är ju också filmad och massvis med gånger, inte minst i en tv-serie för inte alls så länge sedan. Det är också platsen där Wilde Bill Hickok sköts till döds vid ett pokerbord. Det är den här berömda historien om att han alltid satt med ryggen mot väggen för att han var rädd att någon skulle skjuta honom. Och så kommer han in den här dagen
och ska spela poker, och då är den stolen upptagen. Så han satte sig en stol där han hade ryggen mot dörren, och då kommer en kille in och skjuter honom i ryggen med flera skott. Det här är verkligen sån där känd vilda västernhistoria, och det har man naturligtvis slagit mynt av i den här staden. Vilde Bill Hickok lyckades tydligen dö på två saloner, om vi får tro vi får tro dem. Här är den ena och där är den andra, och de har till och med satt upp stolen som han satt i när han sköts där. Så det är lite svårt att få ihop det hela. Men shit, det är bra myter, det är bra legender och så vidare. Vad vi vet är ju faktiskt att händelsen inträffade, så att säga. Men här hade man ju verkligen satsade på turismen just med de här berömda sakerna. Vilde Bill själv sitter på stolen och hälsar en välkommen när man kommer in inkörande i Deadwood. Och hans kvinnliga kumpan Camelita Jane, hon hade ju en kort kärlekshistoria med Vilde Bill, och sen så levde hon på den kärlekshistorien resten av sitt liv. Hon var ju gravt alkoholiserad och säljer fortfarande på det. En byggnad i staden så kunde man läsa, säkert ett skunket hotell, men man kunde få veta, där såg Calamity Jane en gång. Så ska ni åka till Deadwood och lägga på samma hotell som hon låg, så kan ni göra det. Annars så kan man ju gå till hyllningen, en flaska Jack Daniels på hennes gravsten. Pratar väl lite grann eller säger någonting för sig själv så att säga. Det här området då, Black Hills eller Pahasapa som Sioux-indianerna kallar det, var ju ett stulet område, kunde man säga. Vid det här Laramie-föredraget så garanterades detta var Sioux-indianernas land. Men så dök han ju upp, den berömde general George Armstrong Custer, hjälte från inbördeskriget, som fick då i uppdrag att utforska en del av de här platserna. Han gav sig upp i det här området och 1874 och triumferade ut en rapport om att här fanns så mycket guld så man behövde bara orka och böja sig ner och rota lite bland gräset, så var man miljonär. Och ni kan ju tänka er vad som hände. Alltså, folk stormade ju som galningar in i det här området. Och då utbröt, så att säga, återigen ett stort indiankrig, det mest berömda då. Och slaget vid Little Big Horn är ju då den 25-26 juni 1876, så det är ju filmat och allt möjligt på hur många gånger som helst. Man har ju omvärderat Custers roll. En gång när det hände så var han den stora nationalhjälten. Sen på 70-talet så skrev man om hela historien, då blev han den här galningen som liksom bara hade att han skulle bli president i huvudet eller någonting sånt där. Sanningen återigen ligger väl någonstans mitt emellan. Han var ärelysten naturligtvis. Han gamblade, chansade hårt. Han använde sig av samma strategi som han hade gjort under inbördeskriget så många gånger, nämligen att han attackerade med överraskning. Och han delade upp sina styrkor alltid för att slå till från olika håll. Och det var precis vad han gjorde vid Little Big Horn också. Det var bara det att det här var det största indianläger som någonsin hade samlats på den här delen av prärien. Det var oerhört många krigare här. Och dessutom så kunde inte alla trupperna slå till på samma gång, utan de kom i otakt med varandra. Så indianerna slog tillbaka den första attacken innan Custer väl dyker upp med sina män. Och sen när Custer väl dök upp på scenen, så att säga, då kom indianerna från alla håll och kanter, och så slutar ju, som ni säkert känner till, med att ingen enda av soldaterna överlevde den här striden. Här ser vi gravmonumenten, de resta stenarna över de som stupade då. Vi ser en del av platsen där det hände. Den dagen som vi var där, det var tidigt på förmiddagen, men man kände, så att säga, hur oerhört varmt
det var när vi var där redan då. Då kan man tänka sig så att säga framåt eftermiddagen så att säga hur varmt det blev. Ledarfigurerna för den indianska sidan i det här var Sitting Bull och Crazy Horse. Sitting Bull deltog kanske egentligen aldrig i själva striderna. Han var betraktad som en gammal man vid det laget. Men Crazy Horse var då den indianske ledare som återigen har blivit mytoliserat runt omkring oerhört. I en tidigare strid, den så kallade Fetterman-massakern långt tidigare, så började man prata om den här Crazy Horse. Han skulle ju då ha lockat soldaterna i en fälla. Och i den senaste dokumentärfilmen, eller serien som har gått om Vilda Västern nu alldeles nyligen på TV, där har man ju dragit den här legenden en gång till, ytterligare en spin liksom. Därför det första, det finns ingenting som är säkert om att Crazy Horse verkligen ledde de här lockfåglarna. Och om han gjorde dem så var de säkert en 6, 7, 8, 10 stycken som red ut för att locka soldaterna. Men i den här dokumentären så var det ju plötsligt Crazy Horse ensam som hade ridit framför allihopa liksom, och låtit dem skjuta och sen lockat dem i en fälla. Så en bra historia kan man liksom sälja hur många gånger som helst. Till myten hör också att det inte finns något fotografi taget av Crazy Horse, eller det finns ett som det då diskuteras om det är en bild av Crazy Horse eller inte, men man är inte säker på det. Men just där vid i det här området kring Little Big Horn, Mount Rushmore och allt detta, så har man ju också bestämt sig då att göra en stor staty liknande de här presidentstatyerna som föreställer Crazy Horse. Så här ser vi modellen hur den ska se ut när den blir färdig. Det är bara det att den blir aldrig färdig. De har hållit på nu 50 år, de har hållit på och har inte kommit mer än den där lilla biten. Och jag tror det är en sån här att det är en del av historien nu, den kommer aldrig bli färdig. De flyttar en sten idag och en annan imorgon och sen så, ja. Som jag sa, indianerna vann det här slaget men de förlorade kriget. Man kunde inte hålla det här stora lägret samlat utan som vanligt så splittrades man med olika håll och kanter. Man var jagad av soldater överallt. Sitting Bull ledde sitt folk över gränsen till Kanada där han vistades i exil några år. Crazy Horse drev omkring men till slut så att säga var tvungen att närma sig en militärpostering för att kapitulera Fort Robinson i Nebraska. Och här mördades då Crazy Horse. Han skulle väl föras in i en fängelsecell och började liksom protestera mot detta. Och det var ju inte bara de vita som var fiender. Ibland så hade man ju fiender inom stammen också. Så det var de liksom som överbemannade honom. Och en soldat stöt en bajonett i ryggen på honom. Och han avled senare inne i det här huset på kvällen. Han var ju ung då och hans död spädde ju på den här mytoliseringen om honom. Och också hans föräldrar hämtade kroppen och lastade den på en vagn och körde iväg den ut någonstans i det okända. Ingen vet var Crazy Horse ligger begravd. Den hemligheten försvann med hans föräldrar. Lik förbaskat så är alla övertygade om att han ligger på grav en här och en där. Och jag vet inte överallt, de har flyttat honom snart över hela USA. Så nästa gång så är han begravd i Washington DC också. Men som sagt, det här med verklighet och fantasi, det kan ju fylla funktioner. Även om så att säga historien inte är historiskt sann så kan en sån här berättelse göra det. Och det här är en plats som vi besökte då, som pekas ut på en sån här möjlig plats där då Crazy Horse skulle vara begravd. Det finns ju ingen som kan bevisa att så var fallet. Då skulle man göra arkeologiska utgrävningar och DNA-tester och sånt, man nu hittar en kropp där. Och tack och lov så sa ägaren till den här platsen på den privat mark att det kommer han aldrig någonsin att tillåta. Men vissa indianer kommer dit och hyllar den här platsen med tanke då att här ska Crazy Horse ligga begrav. Och jag har den bilden också på en av dem som hänger på tavlorna här.
Sitting Bull kom tillbaka från Kanada efter några år, placerades på ett reservat. Han var ute och turnerade på en cirkus tillsammans med den berömde Buffalo Bill. Han levde på Standing Rock-reservatet. Han var fiende, kan man säga, då, till indianagenten där. Indianagenten som ville se honom död. Han tyckte att den här gamle Sitting Bull hade för stort inflytande över sitt folk. Samtidigt så började gå det som kallas andedansen vid den här tiden. Det finns en profet långt borta i Nevada som möter Gud i en vision. Och han säger då att alla indianer ska börja dansa den dans han lär ut. Och dansar de den dans så ska en stormvind eller en flodvåg eller något sånt svepa bort alla de vita. Och indianerna ska leva som de alltid har levt tidigare. Då kan man fråga sig, hur kunde detta få något genomslagskraft? Ja, då ska man veta så att säga att indianernas fria liv var slut. De levde inträngda på reservat. Nästan en sorts koncentrationsläger, även om det inte var så att säga någon taggtråd. Man skulle ha pass och sånt för att lämna. Bufflen var borta. Man levde i yttersta misär. Fick några konservburkar att leva på och så vidare. Så det här hoppet om att en frälsare skulle komma tillbaka och ställa allting till rätta, det fick naturligtvis gehör. Och det här spred sig till många, många olika stammar, inklusive Sioux-indianerna. Och de började dansa, och den här agenten såg då sin chans. Han visste mycket väl, han var mycket väl medveten om att det här det kommer liksom ingen ingripare från högre makt, och det här kommer att dö ut om en tid. Men han såg chansen. Han utpekade då Sitting Bull som ledare för de här oroligheterna och såg till så att han skulle få Sitting Bull arresterad. Och i det, de som då skulle arrestera Sitting Bull, hade han ju prökat på whisky, så de var helt toppade när de kom. Och i tumultet som uppslås så dödas alltså Sitting Bull, mördas Sitting Bull och hans son och flera andra i den här striden. Han har inte ens fått ligga i fred efter sin död, för först placerades han i en grav som vandaliserades, sen så flyttade man kvarlevorna till en annan plats. Den här händelsen då, mordet på Sitting Bull, skapade ju stor panik, och indiangrupper flydde ut i det område som kallas Badlands. Det var återigen en sån här plats som det var oerhört spännande att besöka och fotografera. Otillgängligt, helt kalt och så vidare. Hela den här incidenten, eller detta med andedansen, slutade på det mest blodiga, brutala, fruktansvärda sätt som man kan tänka sig. Den så kallade massakern vid Wounded Knee 1890. Där bortåt, eller minst 300 indianer, mest kvinnor och barn, mördades hänsynslöst av soldater. Och det här var inte vilka soldater som helst, utan det var Castors gamla 7:e kavalleriregiment som äntligen fick sin hämnd, så att säga, för Castor-förlusten. Och hela detta tragiska äger rum på den här platsen, så ser det ut idag. Det var mitt i smällkalla vintern, så det var ju is och snö överallt. Monumentet här, kyrkogården då vid Wounded Knee, har ju senare blivit uppmärksammat också, därför de oroligheter som ägde rum på 1960-talet med och 70-talet med American Indian Movement. Delar av det kulminerade vid i den här platsen också, en ockupation av Wounded Knee. Men så att säga, det är ju en väldigt stark plats att besöka den tragedi och det som har ägt rum där. Det finns ju många andra sådana här platser i landskapet då, som Sioux-indianerna, Cheyenne-indianerna och så vidare upplever som heliga platser. Det är deras viktiga platser. Det här är Bear Butte. Och det är
platser som har haft betydelse i mytologin, i historien, och platser som än idag så att säga vördas av de olika indianfolken. Vi vandrade en liten bit upp här och ni ser så att säga att det hänger tygremsor, påsar med lite tobak och sånt i träden överallt så att säga, som man går och gör sina böner och sin hedrande till de här platserna. En annan sån plats som vi besökte som är väldigt viktig var sånt här medicine wheel, som de kallas, medicinhjul. Det finns flera olika sådana på olika platser i USA och Kanada. Det är helt enkelt stenformationer som ser ut som ett stort hjul med ekor. Och man vet ju naturligtvis inte hur de här, varför man har gjort dem en gång i tiden. De är ju oerhört gamla. Det går tillbaka så att säga till de gamla jägarkulturerna som kom till Amerika någon gång. Men de här platserna, man fyller i ny andlig kraft i dem hela tiden. Så här ser man ju också massvis med exempel på att indianer kommer dit och lägger ner offergåvor på de här ställena. Jag närmar mig slutet på den här berättelsen. Jag skulle kunna visa att många bilder från indianreservatet och kanske också den misär som finns där. Som jag sa, det varierar från den ena reservatet till det andra. Just där Crazy Horse och Oglala Sioux lever, till exempel Pine Ridge-reservatet, är ju en väldigt problematisk plats. Det är inte bara att det är fattigdom och elände, narkotikamissbruk, spritbruk och så vidare. Det är ständigt interna fejder också som går tillbaka i historisk tid. Vilken sida man stod på. Stod man på de vita sida eller stod man på indianernas sida? Så släktfejder som reproduceras i all oändlighet. Men det finns ju också ögonblick i varje fall där som är annat, som ger någon sorts positiv indikation, kanske ett hopp om framtiden. Bilderna i korridoren är ju tagna då på vid Craw Fair, som är en sån här stor powwow-tillställning årligen. Jag brukar skoja och säga att det är indianernas Let's Dance. Därför det är, man tävlar i danser, man tävlar i vackraste kostymer, det är fest. Det är en sorts rendezvous på indianskt sätt så att säga. Och här då så att säga så flyr man från vardagens sorger och bekymmer. Och den här lille krigaren då, han har ju ett solemblem i pannbandet och den andra bilden så går solen ner när jag nu slutar min resa från de norra prärierna och driver vidare enligt High Plains Drifter. Tack ska ni ha.